Ja. Välkomna tillbaka till Hur mår Sverige och del två med Ann-Katrin och Bo Engvall. Vi pratar om coronavaccin och vi pratar om en artikel som Läkaruppropet har publicerat på sin hemsida, men som varken Läkartidningen, Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter eller någon annan tidning har velat publicera. Men den innehåller egentligen bara fakta och en del frågor kring hur Folkhälsomyndigheten har redovisat dödsfallen i ovaccinerade och så kallat vaccinerade gruppen då. Och jag ska, för problemet här är ju på något sätt att för den som står och ska vaccinera sig, de vill ju på något sätt veta hur effektivt är vaccinet. Och då får de hela tiden siffror på att ja, men du har så mycket minskad risk med död eller med IVA-vård om du tar det här vaccinet. Men då måste man ju få rätt statistik. Eller hur? Visst. Alltså, om jag får bryta in det bara. Att det där är, alltså det är rent fusk allt det de håller på med helt enkelt. För de här siffrorna som ni fick fram, det är bara en liten del av all bias. Det finns, som vi har definierat, tre stycken typer av bias där, som beror på hur de definierar vaccinerade, ovaccinerade och boostrade. Och det, där kan de alltså styra. Så att det verkar ytterst misstänkt att de räknar bort den mest riskabla perioden när man, under vaccinationsprocesserna. Alltså dels då mellan första sprutan och några veckor efter den andra. Och dels direkt efter en booster. Räknar man bort det en högriskperiod, det fattar väl nästan minsta barn att det inte kan vara någon riktig statistik. Utan det där är systematiskt fusk kan man kalla det. Ja, jag har ju ställt frågan, för jag har ju ställt frågor under den här pandemin. Jag har gjort massvis med videos, jag har pratat med professorer och läkare över hela världen, historiker, alla för att få svar på mina frågor. Va? Och jag har frågat personer i min närhet, alltså kollegor, läkare, professorer vid universitet där jag är verksam. Eller, så att säga, va? Och jag tänker, hur tänker ni kring detta, va? Och man försvarar det synsättet att man ska räkna bort de här dödsfallen och så att man ska räkna det som ovaccinerade på grund av den här fördröjda antikroppssvaret. Ann-Katrin, du som är immunolog, hur reagerar du på det? Alltså jag tycker att man ska, nej, jag anser, min bedömning är att man ska ha en egen grupp för dem i så fall. Man ska inte blanda ihop dem med ovaccinerade. Då får man ha en tredje grupp som heter partiellt vaccinerade i så fall, tycker jag. För att det här är ovetenskapligt eftersom vaccinet är ju en påverkan även direkt efter första, när man sprutar vaccinet så får man ju en påverkan på individen. Och även den påverkan måste ju vara intressant eftersom det påverkar dödligheten i covid-19, skulle jag tycka. Så jag tycker inte det är speciellt korrekt vetenskapligt att göra på det sättet faktiskt. Nej, det är inte speciellt, det är inte speciellt vetenskapligt. Att jämföra, man jämför lite äpplen och päron kan jag tycka. Man behandlar inte grupperna som man jämför på ett liknande sätt. Jag ska bara visa här innan vi fortsätter. Jag ska bara visa här. Så här ser det ut i andra diagrammet i vår studie som finns på Läkaruppropets hemsida, läkaruppropet.se. Och här ser man då 2021 och då är det Folkhälsomyndighetens rapportering då i rött. Då, till exempel då i februari så sa man att det var 791 döda i den ovaccinerade gruppen då. Men i själva verket så var det över 200 färre dödsfall. Så att man hela tiden får den gruppen att se sämre ut än vad den egentligen är, va? Samtidigt som man då förskönar statistiken för den det man kallar då för den vaccinerade eller fullvaccinerade gruppen, för att de dödsfallen flyttas hela tiden till de ovaccinerade. Det ger ju ett sken av att effekten är mycket högre än vad den är, liksom skyddet är mycket högre än vad det egentligen i själva verket är.
Och Bo, jag vet att du har jobbat med att ta fram liksom olika typer av bias som kan förekomma i de här statistiken som vi ser från myndigheter världen över. Kan du lite kortfattat gå igenom de olika bias? Nu har vi tagit en, kan vi säga då, va? Den första, den kallar jag, eller vi, Ann-Katrin och jag enas om att vi kallar den för postvaccinationsdöd bias, alltså just de här som dör inom den här vaccinationsprocessens första viktiga del, från första sprutan till ett par veckor eller 3 veckor ibland efter andra sprutan. Men sen har vi också en mycket komplicerad, men alltså en mycket listig kan man säga, som vi kallar naturlig immunitetsbias. Det vill säga, eftersom det är en förhöjd risk att både smittas och att dö, men vi tar nu smittningen, att smittas under den här perioden, den här vaccinationsprocessen i början. Så det leder till att de som överlever den här processen i den vaccinerade gruppen, den del som har fått, har tillgodogjort sig den här förhöjda risken. Alltså det är inget ett syfte med vaccination att få den här förhöjda risken, men då, det är en bieffekt. Men det är en poäng med det, nämligen att då får de den naturliga immuniteten, och då får de bland annat den så kallade breda T-cellsimmuniteten. Och den är ett relativt effektivt skydd, ett långvarigt skydd mot olika virusvarianter av SARS-CoV-2, och som skyddar och minskar risken både för att få svår covid-19, att hamna på IVA och att dö av covid-19. Så att det är väldigt många som drabbas som får den där, eftersom det sannolikt så är det just den grupp som är mest känslig som råkar ut för den här som vi kallar obalanseffekten. Så då är det en relativt hög en representation av de som är högt riskutsatta att dö och att få svår covid-19, som har tillgodogjort sig det där. Så det kan bli en dramatisk effekt på till exempel risken att hamna på IVA. Och just det vi har sett. Och man kan säga så här, att jag har försökt att förklara varför är det så låg risk att hamna på IVA, när det samtidigt faktiskt, till exempel i samband med delta-varianten, då var inte statistiken så bra, för den var dålig helt enkelt för vaccinerade när det gäller död. Men IVA var fortfarande väldigt bra, så då måste det vara något annat som kom med där också. Och då var en möjlighet att så här, som helt enkelt följer av den här, naturligt av den här vaccinationsprocessen, hur den är uppbyggd, och med den förhöjda risken där, att de får ett ökat skydd. Sen är det inte bara den delen som påverkar IVA, utan ursäkta, det är ytterligare... jag måste hoppa in där. Ja. Du menar alltså att i en typ av bias, det är att personer som vaccineras men smittas och överlever, de får ett extra skydd från det man kallar på engelska natural immunity, naturligt förvärvad immunitet, för egna immunförsvaret. Och det tar de med sig sen framåt och blir mindre infektionskänsliga och har en mindre risk att smittas och hamna på IVA och allt detta. Det finns ju massvis med studier som visar det. Ja, visst. Och vad är det mer för bias som man ska se upp för i den här typen av observationer? Ja, sen har vi det då, den som berör det israeliska fall som vi redan gått igenom egentligen, booster-biasen. Och så att den tycker jag väl är avhandlad. Den är väl egentligen besläktad med alltså det här som vi tog fram i läkare. Postvaccinations-bias, död-bias, ja, eftersom. Men det är lite annorlunda, för där jämför man ofta. Alltså att man jämför två olika vaccinerade grupper normalt, brukar det vara. Just den det. Som har fått boosten och den som inte fått det. Just Ibland det. Kan i de här studierna så kan det då ingå samma personer i båda grupperna, men i olika tillfällen i tiden. Det vill säga både när de har varit ovaccinerade och sen vaccinerade. En del andra gör det inte så. Det är en märkligt sätt att... Men man kan säga att huvudpoängen i den typen av bias är att man också tar bort en massa dagar från i boostergruppen då, va? För man anser inte att de har fått full antikroppsutveckling efter 11 dagar. Är det korrekt?
Ja, jag kan tillägga där att någon gång har jag sett, eller några gånger, det är en mindre andel av de här boosterbajs, att de har faktiskt jämfört med helt ovaccinerade. Och då är det stackars, eller förlåt, med så kallade ovaccinerade. Och då är det de stackarna som redan har blivit, nu ska vi tänka här, då kanske inte påverkar att de har ju redan dött då tidigare, så det kanske inte påverkar förresten det utfallet. Men det är i alla fall att de har fått den här extra immuniteten från början av den här ökade, den överlevda ökade smittrisken under den där initiala processen, vaccinationsprocessen. Så att det blev en bias, en sån bias där. Men det normala är, det är mycket enklare för dem att visa rent statistiskt faktiskt att det är en fördel för dem, alltså just i och med att ta bort det där. De första utfallen, första 2 veckor eller någonting sånt där brukar det vara efter boosten. Jag kollade på det när Danmarks studie, första studier eller statistik från omikron i november, december. Där såg man ganska intressant faktiskt. Det hävdade de då att ja, det måste ha god effekt. Det verkade vara god effekt, tolkar de. Men det var alltså bara relativa mellan det de kallade då boostergrupp och de som var fullvaccinerade. Tittar man på totalen så visade det sig att de som var helt ovaccinerade, deras andel under den där intensiva processen av boostring, den sjönk ganska kraftigt av de smittade. Då gällde det smittspridning i den Just statistiken. det. Och, så att det var, man kunde alltså lätt förstå varför de fick det här fina resultatet. De bara flyttade mellan de här grupperna och i själva verket så att den totala smittspridningen ökade alltså inom de två fullvaccinerade respektive de boostrade grupperna jämfört med den ovaccinerade gruppen. Sen var det en liten grupp som bara hade fått en spruta som ingick i den här processen, men de var så få relativt sett så att det påverkade inte utfallet. Okej, vi går vidare. Finns det fler bias? Ja, det finns ett par till minst. Vi har en etnicitetsbias också. Det beror ju på att man konstaterade tidigt i den svenska statistiken i alla fall att speciellt utomeuropeiskt födda var hårdare drabbade och hade faktiskt högre dödlighet bland de som smittades. Och den biasen kommer förstås in i dödsstatistiken på grund av att de har samtidigt enligt statistik en mycket lägre vaccinationsgrad. Så de är alltså överrepresenterade i den ovaccinerade gruppen, vilket naturligtvis medför att man jämför äpplen och päron igen. Och detta är Som ju man har gjort någonting hela. som detta är ju någonting som kännetecknar alla observationsstudier egentligen, att det finns den här typen av faktorer som är väldigt svåra att fullt ut kontrollera för. Och det kan ju också Ja. finnas okända faktorer som man inte som kan påverka, va? Och problemet med när man tittar liksom observationsstudier, det är att du har inte ett experiment där du kan kontrollera alla delar, va? Utan det är så som du säger, ja, men helt plötsligt så är det en massa fler somalier i gruppen ovaccinerade, därför att de vaccinerar sig i mindre utsträckning och de blir också svårare sjuka av någon anledning. Och det kan, Det vet Ann-Katrin lite om, ja, tror jag. det kan möjligen påverka utfallet då, en risk för bias, va? Men Ann-Katrin, anledningen till att man gör kliniska studier, det vill säga med en kontrollgrupp och placebo, det är ju för att ta bort den här typen av bias. Men fanns det några problem i upplägget redan med de kliniska studierna hos Pfizer till exempel? Ja, alltså det lite är det väl så att man jämviktar ju och så vidare och så. Men jag tänker så här, det var ju väldigt, väldigt få som faktiskt blev smittade i de studierna. Det blir väldigt svårt, alltså visst, de hade 95% liksom effekt eller vad de sa, men det gällde ju ett väldigt liksom mindre än 1% av de som ingick i studierna som liksom stod för själva resultatet, vilket jag tycker är ett litet problem Det var faktiskt. också en kraftig underrepresentation av riskgruppen Ja, i det de var det också. studierna. Så att det var väldigt få som
därför dog överhuvudtaget i till exempel Pfizers fas 3-studie. Det visade sig i själva verket att tittar man på alla dödsorsaker så var det faktiskt något flera som dog i vaccinationsgruppen än i den ovaccinerade gruppen, alltså kontrollgruppen. Så att det var en väldigt tunn studie som avbröts i förtid mot den ursprungliga planen för att de ville erbjuda alla det här vaccinet eftersom de har så fantastiskt bra resultat tyckte de. Det baserar, alltså jag tycker det är alltid problematiskt. De säger att vi har så 25 000 eller 30 000 deltagare, så det kanske tiotal som liksom ingår i själva resultatdelen, så blir inte det så himla effektivt ändå, alltså så som jag ser det, i alla fall. Visst, det visar just det, men det är små siffror man håller på med. Men hade man även i den kliniska studien, hade man också den här två veckors, alltså att de det var någon form av sån bias. Jag har utrett det tidigare tror jag. Men jag kommer inte riktigt ihåg just nu exakt. Det var en sån bias. Men det var lite mindre än i den här Folkhälsomyndighetens statistik. Den som Folkhälsomyndigheten kör, den är ju helt absurd. Liksom. Ja. För det blir ju flera... Alltså hur lång tid kan det bli? Det är barnsager de presenterar. Ja, de kliniska studierna gjordes ju under en period när det inte pågick särskilt mycket smittspridning där. Och folk höll sig undan och så. Medan de här vaccinationerna, när de följer upp, då gör man det under liksom, när det sprids väldigt mycket. Och det blir en annan sak. Ja, så därför så undvek de i de här studierna, undvek de faktiskt, alltså fast tre studierna då, när, om det var låg smittspridning, då minskar den här obalanseffektrisken, så att de upptäcker den, de studierna, så att de blir ganska irrelevanta för det praktiska fallet i en process som pågår, en vaccinationsprocess som pågår under en pandemi i hög fas, så att det blir helt annorlunda. Det är också lite äpplen och päron över det. Men man kan ju tänka sig den här fas 3-studien som gjordes i Israel, eller inte fas 3, utan den här boosterstudien som gjordes i Israel, den visar ju problemet, och jag undrar om de inte liksom såg problemet och valde liksom att motivera det för att få bort det där problemet, för annars så skulle det inte se särskilt bra. Hur kan man immunologiskt förklara att, alltså, är det fastslaget? Har man kunnat hitta att det finns en ökad risk för smitta i samband med vaccinationen, Ann-Katrin? Ja, det vet man. Alltså, det har vi sett. Empiriskt så ser man det. Och det finns ju också de här gamla råden att man ska till exempel inte ge vaccin till någon som redan är sjuk, liksom, har en bär på en infektion. Det borde i alla fall alla känna till. Det måste finnas ett skäl till det. Och det finns ett skäl till det, för man har ju upptäckt, troligtvis så upptäckte man då att folk blev sjuka, men det är ju sånt som jag har hört så länge jag har liksom studerat immunologi. Man ska inte vaccinera någon som är förkyld eller sådär, eller har feber eller vad det är för något. Men sen har det faktiskt kommit vetenskapliga studier nu. Började komma redan förra året, men i år har jag sett åtminstone två stycken, en från England och en från Nederländerna, ganska färsk, kommer jag inte ihåg om det var i juli här kanske. Båda de visar alltså att det uppstår dödspucklar i samband med koncentrerade massvaccinationer. Alltså det är helt i enlighet med den statistik man har sett från många länder och så vidare. Så att det är inga överraskningar. Men sen så har ju vi pratat med Lars Klareskog som har jobbat, han är disputerad på... Han är professor Karolinska inom reumatologi. Och han har ju disputerat på samma avdelning som jag har gjort. Och vi hade en diskussion med honom. Och han hade sett i studier som han hade gjort den här effekten. För vi diskuterade vad kan det bero på och så vidare. Varför har man det här? Och han hade också, de använde det i något försök där de ville behandla reumatoid artrit. För att avleda liksom immunförsvaret från... att attackera kroppen så att säga i den typen av experiment, och då sa han att det funkar så. Hade han sett det, men det var inte publicerat någonstans, men han hade sett det i studier. För att i de tidiga faserna av utvecklingen av vaccinen så såg man också i experiment på människor att det fanns en sjunkande lymfocyter eller sjunkande vita blodkroppar, vissa vita blodkroppar som sjönk strax i samband med vaccination. Va? Så att det sker någonting med immunförsvaret där, va? Samband med de här injektionerna. Och det tror jag beror på att där mäter du i blodet.
lymfocyterna vandrar ju till infektionsstället, förstår du? De dras ju mot där infektionen finns. Och cellerna där signalerar med kemiska signaler, kom hit, det är en fara här. Och då ansamlas alla där det behövs. Och då minskar ju lymfocyterna i blodet. Jag får ta upp en annan sak. Nyligen så deklarerade WHO ett internationellt krisläge på grund av det här monkeypox eller apviruset. Hur reagerade du på det, Ann-Katrin, att det räknas som ett internationellt krisläge? Ja, alltså jag tycker, för det första, det som jag reagerade i hela den här historien, det är ju det här att varför sprids det liksom nu? Det är första frågan. Hela brett över hela Europa, det är lite konstigt. Och varför sprids det i sexuella, liksom i sexuella aktiviteter mellan män? Varför sprids det bara så? Det tycker jag är frågor som jag skulle vilja ha svar på. För han har ju faktiskt sett att det här är ju egentligen inte så farligt. Och att begränsa smittspridning om det sprids bara genom män som har sex med män och som är promiskuösa och så vidare. Det borde ju inte vara så svårt att hindra egentligen om man vill stoppa smittspridning, tycker jag. Och det här viruset smittar ju inte så himla mycket mellan individ. Man måste komma väldigt nära den här personen, och ofta liksom så måste man komma nära blåsor, kroppsvätskor, avföring, annat sådana här saker så att man måste komma väldigt nära den personen som är smittad. Och då tycker jag att där är det mycket enklare att undvika att bli smittad. Och jag var faktiskt lite förvånad att i samband med Pride här att man inte hörde mer om de här riskerna, för att jag tänker att det är ju en situation där riskbeteende kanske ökar och där de här riskpersonerna kanske befinner sig, många riskpersoner befinner sig samtidigt. Så jag tyckte det var lite konstigt faktiskt att man inte hörde så mycket då, att nej, hur ska vi rätt stoppa, om det nu är så i. farligt. Ja. Och det andra, det är det att då när WHO deklarerade det här internationella krisläget, då hade fem människor i hela världen dött. Fem. Och alla var i Afrika. Nu tror jag det är någon till i väst som har dött. Va? Men liksom att man slår på med den här stora trumman. Va? Att egentligen så är ju inte, det är lite samma som med covid. Att det är ju inte så att alla riskerar att få apvirus. Utan det är en liten, liten grupp. Och ganska specificerad grupp som man kan liksom informera specifikt och som man kan liksom skydda sig om de vill, skulle jag säga. Om de är måna om att inte bli smittade så kan man ju rikta, alltså det är ju inte så svårt att undvika. Så varför att den här skrämsel ja. Nyheterna om ett nytt virus och liksom ingen information om att men, alltså 95% har ingen risk för att få det här liksom. Nej. Och det är lite, alltså lite covid en gång till, va? Ja, det här är nästan ännu mer suspekt, tycker jag. Eftersom det här viruset för det första inte smittar så, och väldigt få dör. Och de som blir sjuka dör, det är ofta folk som har något fel på sitt immunförsvar. De är immunsvaga av någon anledning. Och det är även de här allvarligare varianterna av apkoppor som har funnits i Kongo och sådär. Då har det ju främst varit folk som är liksom har problem med barn, och gravida kvinnor är det som mest har dött. Liksom, av den. Jag undrar, vet man vilka till exempel vaccinationsstatus på de som har smittats av apkoppor? Det finns nämligen en intressant liten statistisk detalj att i de afrikanska länder som det här spreds till initialt, jag tror det var början på juli man noterade att, jag tror det var i Ghana och Marocko och Sydafrika, så var det en relativt stor spridning av apkoppor, alltså det var ganska många fall. Och om man då tänker på våran obalansteori som vi har tänkt på en hel del, så då kollar man naturligtvis genast hur ser det ut med vaccinationsgraden i de här länderna och jämför med andra länder där i Afrika. Då såg vi att det låg
Ja, det låg i alla fall klart högre i de här tre länderna än genomsnittet för Afrika som tydligen var 19%. Jag har inte de exakta siffrorna i huvudet här nu på det. Men det var alltså en medianen av de här tre, eller snittet av de här tre länderna var betydligt högre, kanske dubbla eller något sånt där. Och med då den här obalansteorin, om man generaliserar den till att en simultan smitta, oberoende vad det är för typ av smitta, och en vaccination, nästan oberoende av vad det är för typ av vaccination, så kan man tänka sig att det blir någon form av obalans då också. Och det vill säga att man under en vaccinationsprocess så ska man vara ganska försiktig och inte försöka, eller riskera i onödan att utsätta sig för en smitta. Medan om det nu i de här länderna har pågått, vilket jag inte exakt vet, men om det har pågått, ja det har det väl gjort i de här länderna, boostringar har pågått lite överallt och även den initiala vaccinationsprocessen. Och i sådana här länder också kanske det ligger lite efter. Och det är ändå väldigt få fall det rör sig om, alltså i absoluta tal och även i procenttal. Men att det dyker upp då ganska koncentrerat i vissa länder, då blir man ju lite misstänksam. Så att jag tror att man skulle kunna komma, om man forskar lite vidare på det där, skulle man nog kunna hitta samband där. En annan konstig grej det är ju att det här viruset, man har sekvenserat det här kopperviruset som sprids då mellan män. Och det man har sett då det är att det är besläktat med ett som har spridits från Nigeria till bland annat Storbritannien och Israel och något mer land 1900, alltså 2018 någon gång tror jag, 19. Men skillnaden är så stor, den är mycket större än vad man kan förvänta sig. Då säger de att det är en evolutionär hopp. Och för mig, liksom, det åter så har det skett någon rekombination, är det någonting som har hänt här? Varför är skillnaden? För det här det är ju ett DNA-virus, de ändras ju inte riktigt lika mycket som RNA. RNA-virus. Vad är det som har hänt? Varför har det blivit så stora förändringar? Det är någonting som jag tänker på också. Och då, för sådana här evolutionära hopp, de sker ju inte bara hur som helst, utan det är ofta någon fråga om att någon rekombination eller någon specifik händelse som har gjort ett väldigt stort tryck på det här viruset av något slag. Jag skulle vilja tycka väldigt intressant att veta vilka vaccin har de fått där i Afrika? Är det adenovirusvaccin eller virusvektorvacciner? Eller vad är det för någonting liksom, som Mot de har covid-19 menar mot covid-19? Ja. För att, jag skrev en artikel till British Medical Journal om att den här hepatiten hos barn till exempel, att det kunde vara en rekombinerat adenovirus, att de liksom byter ut delar mellan varandra. Jag vet inte. Jag har inga sekvenser som jag kan titta på eller så, men jag tycker att sådana här saker. För då kommer man in på biverkningarna av vaccinen och jag skulle bara. Ja, att det liksom kan bli rekombination, kan sätta igång saker. Liksom om man håller på och har ett, om någon person till exempel bär på några andra virus samtidigt som och så vidare, de har apkoppor och vaccineras och så, vad händer? Vad händer i den här soppan liksom? Det är inte en naturlig situation eftersom man använder virus för att vaccinera så att säga. Man har ju levande virus som faktiskt finns, som man när det gäller de här virusvektorerna så är de isolerade ifrån avföring på små apbabysar. Så att det är ju lite speciellt, förstår du hur jag tänker? Att det kanske är det därför det smittar på det här sättet, liksom via slemhinnorna i. Berätta om din artikel i Artikel. British Medical Journal Ja. och hepatit, alltså Ja, leverinflammation hos precis. barn, som också Hos har varit barn. mycket på tapeten under de senaste Ja. månaderna. Ja, det var ju det att jag vet ju, eftersom jag har jobbat med liksom celler och transfektioner och så här, så har jag använt sådana här verktyg och jag känner till mycket om dem och så här. Det var ju utvecklat från början för genterapi och jag faktiskt i början av den här processen när man börjar använda dem här, så diskuterar man ju mycket, liksom, kan de kombinera med andra virus av samma typ? Typ andra, om man bär på ett adenovirus av en annan typ samtidigt som man får det här vaccinet, kan de här
den här vektorn kombinerar med ett annat adenovirus och blir liksom funktionellt igen. Och den här mekanismen känner man till, och det är en slags sexuell mekanism mellan adenovirus. Det finns flera olika virus som har den här mekanismen för att överleva, att de kan liksom gå ihop med andra virus och byta ut delar, ungefär som en sexuell parnings virus, sådana parar sig helt enkelt och byter ut delar och får en mycket effektivare och bättre virus. Och då har man liksom tagit den här vektorn som är ett adenovirus. Det är ju AstraZenecas vaccin. Ja, AstraZenecas till exempel, men det finns ju andra också som har använt liknande. Men där har man då valt ett virus, ett adenovirus som vektor, som är så olikt som möjligt de adenovirus som vi människor utsätts för. Det är därför att annars så kommer det här vaccinet inte funka, eftersom människor har ett immunförsvar som inte tillåter det här viruset att gå in i dina celler. Så därför vill man välja någonting som var helt nytt. Och då valde man såna här schimpansvirus som var ganska ovanligt, men som man kunde isolera då från avföringen på små schimpansbabysar, tror jag det var, eller apbabysar i alla fall, och använder det då. Men det gör ju också att det finns ingen immunitet i befolkningen. Och i England, Storbritannien, där man faktiskt till stor del använder det här AstraZeneca-vaccinet, det är där det utvecklat i Oxford på Jenner-institutet. Och det var där i Skottland och i England som det var som värst det här. Och då tänker jag att för det första har man isolerat en massa barn och människor. Och då har man liksom en lockdown, ja. Och då har man en immunologisk skuld. De här barnen har ju liksom då levt så rent att de har ju inte någon immunitet alls kanske. De är ganska små. För det här drabbade främst barn under 5 år skulle jag säga. Så de är ju själva inte vaccinerade då? Nej, de är inte vaccinerade. Men om man då vaccinerar någon immunsvag till exempel, eller någon som kanske bär på ett adenovirus. Det är ganska många av dem som inte har något bra immunsvar som kontinuerligt, konstant bär på virus, bland annat adenovirus. Om man liksom har ett nedsatt immunförsvar. Vaccinerar man en sån då med en sån här AstraZeneca-vaccin som är en vektor, och de parar sig och bildar något nytt virus som kanske mänskligheten inte har sett förut, de här delarna från schimpansen. Och vilka drabbar det? Ja, det är de som inte är vaccinerade, och det är de, framförallt barn. Och de kanske får så höga virusnivåer och så har ett dåligt immunförsvar så att liksom skadorna i mag-tarmkanalen där det här infekterade framförallt tar sig in till levern och infekterar levern. Du får liksom, du en leverinfektion. Så du menar att om man vaccinerar en äldre människa, ja, som är immunsvag, som bär på ett adenovirus i slemhinnorna i munnen till exempel, eller i eller någon annanstans. Och så kan AstraZeneca. Ja, och så kan det bli till ett funktionellt, alltså den här vektorn från AstraZeneca skulle kunna bli så att säga funktionell kanske. Alltså det är sånt som händer. Är det en teoretisk möjlighet, menar du? Ja, det är en teoretisk möjlighet, och den ökar ju när väldigt många vaccinerar sig. Min frågeställning är... Finns det exempel från andra vacciner där det har inträffat? För man har ju aldrig vaccinerat så här många med virusvektorer. Det är ju mest framförallt cancerpatienter man har behandlat med de här metoderna. Det är helt nytt att behandla stora delar av världens befolkning med det här. Och ju fler personer som utsätts för den här behandlingen, desto större blir ju den här risken och sannolikheten att det här inträffar, att det ska finnas ett adenovirus samtidigt som man utsätts för vektorn, om du förstår vad jag menar. Den sannolikheten ökar ju, och det räcker ju att det inträffar i några få fall, eller i ett fall faktiskt. Och då har du liksom noll immunitet i en viss population, det vill säga barnpopulationen som inte har fått vaccin. Mm. Eller hur? Och så har de isolerats och har inget bra, de kanske inte har haft en enda adenovirusinfektion i hela sitt liv, de kanske är för unga, och så har de hållits inlåsta. Vad händer? Ja, de kan bli jättesjuka, det sprider sig som en löpeld. Och jag tror att de här hepatitbarnen bara i så fall är toppen på ett isberg. Det vill säga att
det är de som blir svårast sjuka, men att infektionen sprider sig ju i andra population, i stora delar av populationen. Det är en spännande teori, och grattis till att du fick den publicerad i en sån framstående tidskrift som British Medical. Men det var liksom, det är en teori från min sida, och jag vill att man ska sekvensera hela det här viruset som de här barnen, för man har kommit fram till att det sannolikt är adenovirus de har drabbats av som orsakar hepatiten, och det är extremt ovanligt. Man ska sekvensera de här virusarna, för då kan man se, finns det likheter med det här vektorn? Men det har, jag vet inte, till mig, jag känner inte till att man har gjort det, utan man har bara sekvenserat delar liksom. Jag tänkte bara få ta upp en grej som vi missar bara, ja, för väldigt, väldigt kort, för att tiden springer ifrån oss. Ja, men könsbias, den är mycket lättare att fastställa eftersom män tydligen vaccinerar sig mot covid-19 i lägre grad. Och de är samtidigt även har en tendens att bli svårt sjuka och dö i ganska betydande större utsträckning än kvinnor. Så där är en betydande bias faktiskt. Man måste kolla ordentligt på och rensa statistiken för det. För kön, ja, jättebra att du tog upp det. För det tror jag många kan relatera till. Att det vet vi, att äldre män har haft mycket sämre utfall i covid-19 än kvinnor. Så är det. Och det beror på att de saknar T-celler. De har mindre antal T-celler än kvinnor. Ja, ja. Okej, okay. Ja, intressant. De har inte lika lätt att försvara sig. Jag tycker att vi har täckt en hel del. Det finns mycket mer att säga om covid-19 och vaccinationen. Jag uppmanar er som har sett det här att gå in på Läkaruppropets hemsida och läsa våra senaste artiklar där Ann-Katrin och Bo också figurerar i en del av dem. Tack så jättemycket för att ni tog er tid. Jag vet att du ska upp och jobba imorgon, Ann-Katrin. Ja. Hoppas du får en god natts sömn. Det ordnar sig. Ja. Jag har inte så svårt att sova som han där. Du får laga en kopp varm mjölk till henne. Ja. Så ses vi och hörs, hörni. Det gör vi. Och ni som tittar, klicka gärna på knappen prenumerera, så missar ni inte nästa gång som jag producerar för Hur mår Sverige.